När jag köper virke så vill jag åka själv och känna på det. Och när jag är på plats så är det också många idéer som kommer fram. Priset på Byggmax är bra. De är billiga till en bra kvalitet. Mitt sätt att se på livet är att du ska må gött och du ska känna bara så här att det här är riktigt, riktigt skönt. När barnbarn är båda här, det är absolut det bästa som finns. Då får man den glädjen tillbaka. Och den är obetalbar. Helt obetalbar.